We wish you an enjoyable concert experience. And now, please welcome the world-famous Glenn Miller Orchestra.
Tack så hjärtligt, tack så hjärtligt. Välkomna hit till Stockholms konserthus och 2002 års version av Christmas Show with the world famous Glenn Miller Orchestra. Vi inledde naturligtvis med vår signaturmelodi Moonlight Serenade och därefter en av våra allra största hits, tillika den som Glenn Miller kom att slå igenom med. Här fick ni lyssna till våra båda tenorister, vår egen Tex Beneke, Björn Bäckström och Fredrik Lindborg. Samt trumpetsolo av Rickard Lindgren. Och för att redan nu inledningsvis skapa den rätta atmosfären och julstämningen här så kommer ni få träffa våra samtliga sångare, Jens Berger, Samuela Burenstrand, Mikael Wikström och The Moonlight Serenaders, 'cause it's beginning to look a lot like Christmas. Thank you.
Hispanic Orkester, nämligen Björn Bäckström. Nästa melodi har mer och mer med åren kommit att bli lite av en julklassiker, i alla fall för oss svenskar, i och med Kalle Ankas julafton. Men från början så är den skriven för Walt Disneys tecknade film Pinocchio. When you wish upon a star. Så har mitt mål, skulle jag vilja påstå, kanske till skillnad från de andra orkestrarna, den amerikanska, den europeiska som utgår ifrån Tyskland och Storbritanniens. Till skillnad från dem så har mitt mål
12 och ett halvt åren att bjuda publiken på så mycket musik som möjligt ur Glenn Miners breda repertoar som är fantastiskt omfattande. Under åren 1937 till 44 så skrevs inte mindre än 1500 musikarrangemang. Om vi skulle spela alla dem i en vecka i ett streck utan paus, ja, det skulle ta cirka en vecka att spela dem utan paus. Och alla har sina favoriter när det gäller Glenn Miller. Det är nog få som lämnas helt oberörda. Under bara 4 år så lyckades Glenn lansera hela 23 så kallade number one hits, och det var faktiskt mer än både Elvis och Beatles. För att kunna presentera då så mycket musik som möjligt ifrån den här udda repertoaren, den kanske inte lika kända som alla hitsen, så blir det väldigt svårt att vid varje konsert tillmötesgå allas önskemål. Alla har sina favoriter. Men vi gör alltid vårt bästa. Nästa melodi tillhör en av de kanske mindre kända ur repertoaren, men den är inspelad med Glenn Miller Orkester under ledning av Glenn Miller själv. Och då sjöng sångerskan Marion Hutton och den sjungande tenoristen Tex Beneke, Ain't Ya Coming Out. Skiva 1941, och den här melodin, ja, den är skriven
jag skulle vända på det egentligen och säga så här, att ni kommer, skulle kanske fundera på varför jag väljer att lägga in den här melodin i en julshow. Men det är två anledningar. Dels är den skriven av en av mina absoluta favoritkompositörer, Irving Berlin, och som jag vet också var en av Glenns favoritkompositörer. Irving Berlin skrev ju så otroligt mycket fantastisk musik, allra helst till musikaler. Men den här melodin skrev han som en protest. Vi måste betänka att vi befinner oss 1941, det är mitt under brinnande världskrig. Och den onde som ni kommer höra våra sångare sjunga om. Ja, jag tänker inte ens nämna hans namn, jag tror att ni förstår vem det handlar om. Det här var ju ett sätt, en propaganda gentemot det tredje riket. Och kanske har den här melodin minst lika stor betydelse idag om man skulle översätta den till en annan plats och kanske en annan man. Mina damer och herrar, When That Man Is Dead and Gone. Finns det anledningar efter decennier egentligen om man räknar med Jaslotternas storband innan
Glenn Miller Orchestra Scandinavia bildades 2010 och sen ytterligare 12 och ett halvt år totalt har jag lett storband i 38 år. Och det är inte det som har tagit ut sin rätt. Att få spela den här musiken. Det var Glenn Millers musik jag fastnade vid för fram redan innan tonåren. Och att ha fått spela med dessa fantastiska musiker och förmedla musiken under alla år har varit, ja, fantastiskt. Och det här är del, de här killarna är del av mitt liv, min familj. Det är så att för att få en sån här organisation att fungera så krävs det enorma ekonomiska risktaganden, så att man har ständigt det med sig i bagaget, och som ensam licenstagare och utan egentligen ekonomiska finansiärer, sponsring, kulturbidrag, någonting sådant har vi aldrig haft, så måste man göra enorma risktaganden. Utöver det så måste någon sköta marknadsföring, planering allra helst. Man måste ha en planering på mellan 1,5 till 2 år. Den framförhållningen, ja, det är allt ifrån ekonomi och så vidare och så vidare. Och slår man ihop det så är det egentligen flertalet heltidstjänster samtidigt. Det här är någonting som egentligen inte publiken ska behöva märka någonting av när de kommer till konserten. Men jag kan inte låta bli att nämna det nu i det här sammanhanget som vi befinner oss i. Av den anledningen så har mina krafter påverkats så pass att jag själv inte kan riktigt traktera mitt eget instrument längre, vilket är en enorm sorg. Ändå har jag svårt att låta bli att spela någonting. Och det hoppas jag att ni har förståelse för. Men jag kan lova. Jag kan lova er att bakom mig så har jag fantastiska musiker. Jag brukade spela litrombon. Och på litrombon idag sitter en fantastisk trombonist, Anders Norell. Och jag har fått förmånen att för en tid sedan stifta bekantskap med en mycket ung, trevlig begåvning som jag tog in som ersättare på Anders ordinarie stämma, om man säger så. Mina damer och herrar, Hampus Adami. Och då vill jag säga att bakom mig finns några av Sveriges absolut bästa jazzmusiker. The world famous Glenn Miller Orchestra. Eftersom jag då inte kan försöka skryta längre med trombonen så försöker jag göra det på något annat sätt. Jag har genom åren skrivit själv en del av musikarrangemang för min orkester. För i Glenn Millers repertoar ryms inte speciellt många jularrangemang. Så för att kunna göra ett sånt här arrangemang som ikväll och det ska bli värt namnet, så måste det tillföras jularrangemang på något annat sätt. Den första
julkonserten vi gjorde, det var faktiskt redan 1995 på den här konsertscenen. Och sedan dess har vi spelat vår julshow varje år med undantag för pandemin. Och vi har alltså turnerat med den här showen runt om i Skandinavien varje år med ett helt nytt program. Så för att tillföra julmusik så har det, ironiskt nog, så har det mest därför blivit jularrangemang jag har skrivit för orkestern, och jag har försökt att skriva dem in style så som jag tror att Glenn och hans arrangörer skulle ha gillat att de skrevs. Det får ni bedöma själva, men här näst följer just ett exempel. Även den här melodin skriven av Irving Berlin. Och jag hoppas att Bing någonstans där uppe i sin himmel smilar när han hör oss spela och sjunga jullåtarnas låt nummer 1. White Christmas. Blev han tvungen att anställa till och med två stycken på heltid
som båda var för sig hade krav på sig att skriva minst 2 musikarrangemang i veckan. Bill Finnegan var den första och jag vet att den här melodin, den här är en traditional, en rysk folkvisa som vi ska spela. Den gjordes känd av en rysk bassångare som jag dessvärre inte minns namnet på. Var är du, Anders? Det är säkert. När de här Anders Nyborg. Och det ser ut som skämtet kom längre bakifrån någonstans. Var är du, Lasse? Sjunger du bas? Mina damer och herrar, vår eminente lead-trumpetare, Lasse Lindgren. Nej, det var inte någon av er. Jag minns inte namnet på den här bassångaren. Hur som helst så är det här ett fantastiskt musikarrangemang av Bill Finnegan. Och det är glädjande att i afton för er presentera hela Finnegans ursprungliga arrangemang på Song of the Volga Boomen. Thank you.
Thank you.
Nu närmast lite julmusik och vi sänker tempot ytterligare lite grann. Den här melodin är för oss svenskar att verkligen klassas som julmusik idag. Den är skriven ursprungligen av pianisten som gick under pseudonymen Helmer Bryd, Gunnar Svensson, och spelades ursprungligen av Arne Domnerus, Allas vår dampband, på hans altsax. Den utgör ett ledtema till ett svenskt tv-program, tecknat sådant som sänds på julafton varje år, med Tage Danielsson som berättar röst. Och det här musikarrangemanget som vi ska spela, ja, det är skrivet av en fantastisk musiker, saxofonist, klarinettist, kompositör, arrangör. Inte minst så kommer ni få märka av hans arrangörstalang, men även hans solistiska briljans. Han sitter med i vår saxsektion, han spelar till och med lead sax och han heter Claes Lindqvist. Jag talar naturligtvis om Carl Bertil Jonssons julafton. Thank you.
framfördes under hela vår förra årets julshow. Någonting som jag skrev på vinst och förlust under coronapandemin. Vi visste ju inte om vi överhuvudtaget skulle kunna återstarta. En av anledningarna till att jag hamnat i den situation som jag befinner mig i. Hur som helst så blev det en låt och den fick samma titel som sen också sedermera den här CD:n har fått, Corona Blues. Dessutom så har vi med oss vår DVD som vi spelade in 2015 på Västerås konserthus. Har ni inte någon av dessa så tycker jag att ni ska passa på och köpa. Och kanske är det ett bra julklappstips också. Innan paus ska vi spela en av våra absolut största hits. En melodi som kom att resultera i att begreppet guldskiva överhuvudtaget någonsin lanserades. För Glenn, han fick världens första guldskiva någonsin av RCA Victor Bluebird Records för inspelningen av just den här melodin som såldes i 1 200 000 exemplar första året. Och då talar vi 78 varvsskivor. RCA Victor Bluebird hade fått dåligt samvete för ett mycket fördelaktigt avtal med Glenn där de gjorde sig en rejäl förtjänst på den här melodin medan Glenn själv inte fick så mycket över. Dessutom så var det 15 år sedan en inspelning hade sålt överhuvudtaget 1 miljon exemplar. Man tyckte att Glenn skulle få en trophy. Det bästa man kunde komma på, och det var väl inte fysiskt, det var just en guldskiva. Och den gången var faktiskt guldskivan tillverkad av äkta guld. Chattanooga Choo Choo.